Jag är... Åh, gud, så lycklig att jag ska få gifta mig med min bästa kompis idag. Ja. Allt kommer att bli bara bra från och med nu. Kan du höra hur det ekar i hela vår värld? Kom och ta min hand, kom och dela det här med mig. För älskling, utan dig kan inte skenet av alla världens spotlights eller himlens alla stjärnor som du skäl strålglansen av med ditt vackra skönhet vara tillräckliga. De kommer aldrig att räcka till. All världens städer med tinnar och torn av rent guld är fortfarande för lite. Dina händer kan hålla en hel värld, men det kommer ändå aldrig att räcka till. Inte för mig. Aldrig, aldrig för mig, för mig. Inte för mig, inte utan dig.